i det här avsnittet utav Gaminggrannar. Så jag hoppas inte ni blir styckmördade. Nej, så. Kolla här. Allt är till salu. Det är två lager. Jag har en hel kista med mer grejer också. Jaha. Ja. Ja, gamla retroskopen, den har vi kikat i förr. Vad gör du där? Smash-turneringar då. Jaha. Tja och välkomna till Gaminggrannar. Det är tidig morgon, Andreas. Ja, klockan är 5.30 och vi står i Örebro. Vi ska ha två roadtrip då till Spela sånt. Och på vägen dit så har vi tre stopp. Är det tre bara? Ja, tre. Jag har gått sagt 5-6 för jag tappar räkningen på dina stopp. Det blir stopp. Säkert det, man vet aldrig. Vi tar ett stopp i taget, tänker ja, jag. Ja, det låter bra. Så först ska vi åka 10-15 mil här nu. Så. Ja. Ska vi till en kille som heter Rille. Ja, som säljer lite spel. Spännande, faktiskt. Spännande. Ja. Det är en bra start på morgonen. Ja, kul för han att få besök klockan 7. Nej, men nu drar vi. Nu kör vi. Kom igen. Ja, vi har ju en tight tidsplan här i och vi ligger redan efter en kvart. Så det börjar inte så bra det här. Det får bli ett kort besök hos Rille. Och han ska alltså ha, det låter för oerhörtligt bra för att vara sant där. Han ska ha typ 300 kassetter, amerikanska Nintendo-kassetter. Ja, det är inte så jättevanligt i Sverige. Nej. Känns det som. Som är till salu. Och vi känner inte den här killen, så jag hoppas inte vi blir styckmördade. Nej, så. Han bor ute i skogen, verkar det som. Så förhoppningsvis blir det en fortsättning på den här filmen efter det här. Liksom. Vi ska till 28, som även är mitt turtal då. Och det känns som att vi är ute i bushen, Andreas. Finns det en tv-spel där ute? Jävla massa hus! Grymt mycket hus! Där är det! Hört vi se. 14, vad fan, har vi för långt eller? Det var ju typ i början på vägen. Jaha, då vänder fan. Vi. Får du... Fan, vår tidsplan, Andreas. Ja, vi skulle varit här klockan 7. Och klockan är nu 7.30. Nej, 7.13. 7.13. Ja, men jag är 2 minuter på oss. Ah. Nej, vi ligger 13 minuter. Ja, vi menar så. Ja, du menar så. Jag tänkte vår nya tidsplan. Ja, just det, vår nya Ja, vi är 2 minuter goda till den nya tidsplanen. Nu ska vi se här. Vad är det här då? 28. Fan, det är din jävel vaken här. Är det 28? Ja, här är det. Det är hans samling och rosa. Där, titta. Titta, de håller på bygger, Andreas. Osh! Här. Ja, vi tar väl bara en parkering. Jag trodde det var en postbil först. Här är han, vet du. Titta. Han står någon kille, eller? Ja, men då kör vi! Då kör vi! Yes, vi är hemma hos Rille. Här har vi Rille. Säg hej till kameran. Tjena, tjena. Jag ska bjuda på kaffe här på morgonen. Men det är väl att du gör det, Rille, så går vi och kika lite här. Absolut. Kom, Andreas. Ja, det ligger lådor med spel här. Han håller på att bygga om hela huset här, Rille. Och kolla här, vet du. Allt är till salu. Oh, det är två lager. Yeah. Ooh. Och det som är unika med det här är att det bara är... Jag har tryckt faktiskt det. Ja, bara i amerikanska spel. I den lådan säger det. Hur kommer det sig att du har en massa amerikanska spel när du bor i Sverige? Ja, det... Jag såg en annons på eBay som var ganska prisvärd, tyckte jag. Ja. Aha. Så det var väl 250 spel eller någonting. Så det är... Är det inte salu också? Blazing Lasers? Ja. Coolt. Jag ska göra vad med i stort sett allting. Vi får väl diskutera pris här då, sen. Ja. Men ska du sälja alla spel du har, eller ska du bara sälja det som ligger i lådan här, eller? Ja, alltså... När man har börjat sälja av, då känns det som att det är ingen idé att fortsätta samla på något sätt, så det kommer nog tyvärr bli så, med lite tårn i ögat. Ja, men du kommer ha lite favoriter och sådär kanske, eller? Ja, någon favorit kanske. Ja. Det är svårt att göra så med allt, det är snudd på omöjligt då. Bästa retromaskinen då? Jag måste säga Super Nintendo. Ja, och bästa spelet på SNESen? Oj. Ja, ett utav dem, det måste vara Super Metroid. Det är... Ja, det är... Kolla här då, Dave. Det är direkt. Jag sa sådana till dig, det kanske inte är till salen, men jag tänkte på dig bara. Det har varit tufft, för du har det din Nej, den... Donkey Kong-samling faktiskt. Satt jag faktiskt och funderade på att hitta på RSM. Så... Ja. Salu? Ja, det är det. Ja, det är salu. Allt är till salu för ett pris, så att säga. Ja. Alltså. Kolla vad jag hittar här, Andreas. Ja, men får jag rota lite nu? Ja, men kolla här. Va? Den är lite kul amerikansk faktiskt, det är ett av mina favoritspel. Ja, just det. Så det är inte ett lager ung. Det är någon som har ritat på den här. Ja, men det är inte jag. Fan, det är ju... framför. Jag kollar här åt dig, Andreas. Nej, jag vill kolla åt mig. Ghostbusters. Ja, ettan. Alltså. Vi kan göra en brodlig hög här. Ja, Andreas, vi gör det. Om vi hittar något. Nu vill jag stänga av och kolla lite. Ja, nu vill jag kolla lite.
Går det med lootandet, Andreas? Du, det går så bra. Jag hittar... Var det inte så att vi kanske hittar max ett spel var, kanske? Ja, men när det finns spel som Karate Kid, Rambo, Back to the Future... Ja, och det där tippar jag om. Det är bra shooter. Och Sesame Street och grejer. Och... Ja. Det går nog att hitta. Du har ju redan gått igenom det här. Ja, jag tror det. Jävligt snabbt. Ja, vi kan kolla igenom tillsammans här. Men det finns mycket spännande här. Jag såg en annan grej här borta. Jag får Donkey Kong-vibbar av den, men det behöver inte vara den. Jag visste det. Ja, Kong ja! Ja, den är ju cool. Kongman. Du sa det, eller? Ja, allting ska bort. Min standardfråga. Kostar? Ja, kom ett bud. Ja, det är nog Hiro som är intresserad i alla fall. Det står ju bara Kong, det står inte Donkey Kong. Nej, det är sant. Du kan skriva det här med. Då låter vi det någon annan köpa och få den. Nice, Andrea. Du har din hög där och jag börjar få min hög här. Åh, här, kolla, här har vi en Game Boy Perm också. Ja, visst. Jag ser det här som en maybe pile än så länge. Ja, det är samma här faktiskt. Det här är också ett spel som han har... Angry Video Game har gjort. Ja, jag köpte det komplett för ett tag sedan. Asså, ja. Cool. Ja, jag tror jag ser det. Den drakla på framsidan, va? Med Victorian och sånt. Dracula Crazy Vampire, det är... Jag har inte provat det ännu faktiskt. Ja. Går det, Andreas? Ta för jävla lång tid på det. Ja, men man får inte missa något. Du har ju redan missat spel. Ja, det har jag uppenbarligen gjort. Rille är en väldigt trevlig kille. Ja. Precis, så levererade han fram en snygg Metroid. Det där kommer att bli grymt snyggt i nya Daycave sen. Få hänga och vakta Daycave. Det låter tråkigt, vi kommer här och bara så här. Ja, vi ska inte ha de här grejerna längre. Jag skulle behöva en PS3 faktiskt. Nej, men Andreas, ska vi försöka dela till oss och se vad vi köper här? Turbograf? Ja, det fanns en till sal här faktiskt, en turbograf. Men jag har ju en PC Engine Duo, det är om du är sugen, Andreas. Nej, det är ingenting för mig. Tyvärr. Nej. Ja, vi får se om vi kan dela till oss lite nästspel här utav Rille då, eller? Ja. Jag har en hel kista med mer grejer också. Jaha! Ja! Ja, men så här ska vi kolla på det. Om du insisterar så kan vi väl gå med på det. Ja, visst. Det är ju kanske inte bästa ljuset här inne, men... Nej, men det... Oh! Jag vet inte vilken ljudeffekt som passar till det här. Nej, det är det. Oh, jäklar. Oj, vad är det här för något? Ett prat. Ja, en riktig prat, tänkte jag säga. Ja. Men det är ju spelet, eller? Det är Kid Dracula. Ja, precis. Coolt. Det är de. Det här ligger allt möjligt ju. Det här är såna här spel som han... de här. Som han som har gjort boken. Martin Lindell? Den här, ja just det. Eller Sunhed. Thomas Sunhed. Thomas Sunhed. Jag köpte de här utav han. Jag tror han hette... fan heter han på något... Rotmosträdet. Precis, ja, det trädet var det. Så jag tror att det är de här som han har skannat in i boken. Jaha. Jag tror jag såg det. Är den B-52? Är inte den förlorad, Anders? Ja, den, det är som man känner igen. Ja, ja. Med massa småspel. Är det amerikanska spel här också? Det här är nog bara... SCN, eller ja, okay. Allt annat också då. Yeah. Yeah. Vi rotar vidare. Det är sånt här ganska fint. Åh, Gameboy. Ja, Pagemaster. Coolt. Har du det annars? Nej. Ja, så blir det också sådana man samlar. Det blir ju, jag har ju typ fyra stycken såna här kassetter också. Men där ska du, jag tror kanske att mina fyra kassetter går i alla fall för... Oj. Ja, 400 skulle jag nog säga att du... Vad är det här för någonting? Jaha, en strategy guide. Åh, vad mysigt. Ja, vad cool. Amerikansk. Lägg den i din hög, Andrea. Ja, jag tänkte säga det. Är den till salu så hoppar den nog in i min hög. Jag får känslan att allt är till salu. Det är en repro. Ja, jag tänkte säga det. Det kändes som en repro. Åh, ja, oh, det är repro. Okej, okay, annars... Ja, det är jag ser en ny skick. Ja, precis. Jag lägger det spel och till. Har du någon sälla grejer? Ja, visst. Det här är Nintendo-biblioteket. Ja, just det. Den, ja. Ja, den går för mycket pengar. Ja. Går den? Ja, visst. Fy fan vad jag letar efter den ett tag. Alltså, ja, det... ja, jag hittade den till slut. Så det... så där är väl 1-2000 i alla fall, va? Ja, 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 där någonstans. Det är nog 1700 eller någonting. Ja. Där. Man ser bra att den ligger i kistan där. Ja, precis. Du verkar gilla Castlevania. Det ja. Dyker upp grejer överallt. Jag älskar Castlevania. Ja. Så, en hård förhandling är gjord och jag fick min lilla hög här. Det var många fina. Carnov, Double Dragon, Red Racer. Fan, du tog Back to the Future, va? Ja, jävla, vi kanske ska deala i bilen. Jävla del. 300 spänn fick vi det för. Och dina fina höga, Andreas?
med NES och strategiguide och du tog den där Mario Donkey Kong där. Ja, jag har varit på jakt efter den. Ja, en tusenlapp. En tusenlapp för hög, ja. Min hög där. Och det är... Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Nu måste vi åka vidare, Andreas. Nu ska vi till Linus som jag träffade i Japan, tror jag. Ja. Vi skulle åka klockan 8 och det ser ju bra ut. Oj, ja. Vi måste nog ta oss då. Hej, jag är nöjd med den här, Andreas. Ja, det förstår jag. Ja, sjukt trevlig kille, Rille, alltså. Ja, verkligen. Nu ligger vi efter i tidsplanen, som oväntat. Men nu mot Linus då, en kille som jag träffade i Japan i en arkadhall. Sen har vi snackat lite efter det och han har hjälpt mig plocka upp två extremt stora grejer som på något sätt ska få plats i David-bilen, den minsta bilen i hela världen. Så jag ska förklara vad det är för någonting när vi kommer fram. Det är lite spännande faktiskt. Tja Linus! Hej, allt bra? Tja! Är du vaken eller? Ja, knappt. Hej Andreas! Hej! Tja! Yes! Nu är vi hemma hos Linus då, som har hjälpt mig med en grej. Jag såg på Blocket för länge sedan att det var någon random snubbe i Stockholm som sålde en massa så här special tjock-tv-apparater. Special! PVM kallas de, Linus. Just det. Ja. Och Linus här, jag ringde lite kontakter jag hade i Stockholm och chansa. Och Linus träffade jag i Japan. Och Linus kunde hjälpa mig med det. Du hade ledigt den dagen, eller vad det var. Jag skulle ändå in till stan faktiskt. Ja, så det var liksom ödet att du kunde hämta de här. Ja, precis. Du har inte köpt tvn av Linus, utan du har köpt av en Blocket. Precis. Och så har Linus hämtat upp dem åt dig. Ja. Så det var ren tur igen. Det känns som ett mirakel. Och nu ska jag äntligen få hämta dem idag. Jag står här inne alltså. Och jag hoppas att de kommer få plats i bilen, men det ska vi lösa om en stund. Nyckel har du? Nej, det är redan öppet. Det är redan öppet. Ja, ja. Eller bara... Var det inte öppet? Nej, det var inte öppet. Oh no. Ja, det är så där. Så där ja. Där står det. Ser. Det är som så här Resident Evil crates. Ja, de är tunga. Alltså det är de här då. Nej, precis. Sätt ut dem i solen så det blir lite ljus på dem. Första. Men du, jag tror jag kommer få plats ändå. Så jävla stora barn. Det är väl den där. Vi har. 3, 2, 1. Känns som sådär brottsliga. Vi kan störa runt. Jag tror jag öppnar från andra håll. Så här. Det är ganska hypade lådor på tv. Vi fattar vilka coola apparater det här är, Andreas. Så, du vrider på den här. Oh, det här är ju asspännande. Här, du räknar med den här bra. Ja. Eller så. Ja, den är uppen där. Ja, den har. Ja. Jag ser. Aha. Nej, det var baksidan. Nej. Fan också. Fast då kan man ju kolla på portan där. Vilka coola lådor du har, Linus. Ja, det känns som att de är gjorda för att kunna fraktas. Jag tror, vi ska snart gå in på vad det här är för någonting. Men jag köpte dem av, hade jobbat med filminspelning var det väl, tror jag. Så ska vi se. Så här ser det nästan ut. Så. En PVM kallas det. Och det här är sån här apparater man hade på sjukhus och filminspelningar innan platt-tv-apparater kom. Så att det är sjukt bra bild för att vara en tjock-tv. Och du ser, och de är sjukt stora. Nu orkar inte vi ta ut den här nu då. Men de är ganska tunga också. Ni ser att det är ju lika... Ja, det är verkligen fyrkantig. Men är det fjärr och grejer till dem eller är det... Jag tror det som är coola med den här, ser kameran här. Kommer närmare lite, det som du vill. Det är touchknappar här, har jag läst till. Jaha. Så du ser att det är... Ja, det kommer börja lysa tror, där. Man kan även ställa in vilken färg det här ska lysa i, tror jag. Så man kan ställa in att det ska vara grön. Eller inte... Ja, man kan välja. Ska man trycka touchknapparna här då? Fy fan. Så det är coolt. Och på baksidan här då. Jag förstår att jag är hype för de här. Ja, jag hör på dig. Det som är cool här är ju, om vi filmar lite närmare här, så är det ju verkligen... Vad kallar man det? Komponent är det väl? Ingångar? BNC, va? BNC, så kallas det. Så att... bildsignalen fördelas in här och ska bli sjukt bra bild på de här. Har du strömkablar och så med eller vad? Var det med strömkablar? Jag tror att det ligger i baksidan. Men det är en vanlig sån... Här, och titta, jävlar. Titta. Det ligger ju grejer här. Ja, där. Fast det där är bara någon bildslöv. Yes! Kolla! Coolt! Fy fan. Så att jag är sjukt nu. Och det här är en 20-tummare tror jag. Just och det. Den andra är... 14 va? 14? Det ser väldigt lite ut. Ja, 14 tum står det där.
Där är front. Ja, där är front. Vi kollar. Den ser schysst ut också. Ja, 14 är inte så jättestort. Jag hade en som var 6 tum också ett tag. 6? Åh, gullig! Fast det var en liten repa på... Där va? Ja, den var... Där. Nej, det går bort! Det är smuts. Yes! Ja, det smutsar också. Det är säkert Linus som har varit där och repat den. Nej, men gud. Och jag tror de här, enligt han som jag köpte av, så är de ganska sparsamt använda. Att han har bara haft dem då och då. Det värsta är om någon har haft den här som en så här kameraövervakningsmonitor. Ja. Så har den stått på varje dag i 20 år. Men det här har tydligen bara använts för några filminspelningar. Så de har ju säkert släpat fram och tillbaka många ställen, men... Lådorna är till för att skydda dem. Ja. Coolt! Sjukt schysst, Linus, att du fixar åt mig. Det är bland det snällaste någon har gjort åt mig, tror jag faktiskt. Ja. Alltså, vi hade lite tur, Linus, för att... Du kom först, han som sålde de här sålde ganska många. Och du lyckades vara först på plats. Och lyckades ta dem i alla fall i bäst skick, vad det såg ut att vara, va? Precis. De andra var lite mer slitna. Så det var en jävla tur. Och jag fick dem ganska billigt. Ja, absolut. Tror de gick, jag fick väl 600 kronor styck, något sånt där. Och det är inte så farligt faktiskt. Man kan gå för många tusen lappar de här annars. Nej, coolt. Andreas, det kommer garanterat bli... En video där vi... Ja, det här ska bli så sjukt intressant att se. Och jag som precis har skaffat mig en ordentlig bang-tv nu, inte den vi hämtar i videon, utan jag har skaffat ytterligare en. Och så går du och köper någonting sånt här! När jag äntligen har kommit till kapp liksom. Åh, fan. Ja, det ska bli sjukt coolt. Men nu ska vi ge oss an projektet att lägga in de här i bilen. Ja, då kör vi, Andreas. Ska de här in i bilen? Enligt mina beräkningar så ska det vara 1 cm till godo och den ska in snett. Vad har du fronten nu då? Det är hitåt, tror jag. Ja, det... Går det? Ja, du har verkligen mätt det här. Jag går in. Jag har ingen bra grepp på, så du vet. Håller du i handtaget? Vänta, håll den. Ja, jag har... Ja, det räcker om du håller ditt högra handtag. Ja. Så håller jag här. Ah! Det gick, va? Där, ja. Det är som gjort för att köra. Den där ska också in. Kolla, den där ska in där. Åh, Andreas! Det gick! Efter väldigt mycket omgångar, måste jag säga. Men vi fick plats för båda två här. Och det sjuka är att det finns ju massa plats kvar. Ja, för det kanske är något mer vi ska plocka upp. Kanske är något mer vi ska plocka upp. Så att nu börjar vi rulla mot nästa stopp, som också är en TV-apparat. Och det är näst sista stoppet innan spel och sånt. Yes! När vi äntligen kan slippa bilen ett tag. Ja, då kör vi! Nu har vi precis varit och hämta lite bullpaus här också. Den tredje! Dagens tredje stopp. Den var jävligt snygg faktiskt. Det var riktigt bra skick var det. Liten och behändig. Mm. Så att jag tror vi har lite plats här, va? Du har gjort det löjligt bra här inne. Det är som en liten skattkammare. Men jag gör det här i lugn och ro så att inte jag gör något dumt. Men nu mot spel och sånt. Yes, framme på spel och sånt. Ja! Ja. Och retro-roslagen, vad är det för någonting där? Ja, ska jag svara på det? De har retro-tema den här veckan, eller PT-chefen har styrt upp det. Så att det har varit tävlingar, det har varit utförsäljningar och lager. Alltså spel de har på lager som inte har funnits i webbutiken. Nej, precis. Så det är väl en 1200 spel ungefär då, som alltså ligger i det gamla retroskåpet. Ja. Som vi har varit och vält. Ja. Jag har varit och vält innan. Så de har ju byggt upp en hel vägg med nya retrospel. Men återigen, det finns alltså 1200 odokumenterade retrospel här. Så, det är den största humla. Men vi går in och kollar vad vi hittar, helt enkelt. Ja. Ja, kör. Ja, det går ut hårt, Andreas. Ja, man får ju passa på när man är här och rota lite. Här var några speciallådor som står liksom här för retroveckan. Och det ligger ju ganska schyssta grejer här. Det är ju den, det är ju exakt den du har, va? Ja. Så den har vi 3 och 5 står det, inte 5, det ser ut som 500. Nej, 3500. Och det var komplett med alla spel i, tror jag. Ja, så ligger det här. Det ligger lite grejer här, Super Mario World bara. Jag antar att det är jättesvensk. Och den ser det kanske nästan oöppnad ut där, va? Ja, den ska vi låta osagt. Men den var fin. Guide, jag hittade en Fire Emblem Guide. Den, den håller jag i så länge jag står här. Jag ser någonting här nu när vi står och pratar. Vilken är det? Ja, det är super. Ja, titta. Ja, och den har vi bägge två. Mm. Och där är Zelda-guiden. Ja, det är alla Nintendo-bibliotek här. Vi kan ju inte varje dag man ser alla dem. Zeldan, SNESen,
Super Mario Bros 3, NES-en och Worlden. Nice. De köpte jag på ICA när jag var liten, de här. Ja. Det var skönt att man la typ 139 kronor på dem då, eller vad de kan kosta. Nej, 89 kronor. Oj, oj, oj. Låg de på. Ja. Vad har du med dig, Andreas? Du har en liten min 3DS. Super RC Program vill jag jättegärna ha till Gameboy. Den är tysk, så den är billig. Ja. Och då är jag glad. Bra. Sen hittar jag, jag ska kolla upp dem här. Amagon, han ser stenhård ut. Hook har jag letat efter ett tag. Och Operation Wolf. Mm. Såg det för coolt ut. Ja, ja. Så vi får se, vi ska ju rota här lite till, tror jag. Ja, det får vi. Det börjar bra för dig. Ja, vi får se. Maybe pile. Ja. Micke är nöjd? Ja, tycker jag. Ja. Mycket folk. Ja. Mycket stash. Ja. Jag gillar att det blir lite mindre grejer på lager. Ja, det är bra. Det är så kallad lagertömning, eller vad säger man? Precis. Ja, gamla retroskopet, den har vi kikat i förr. Och det är ju proppfullt här, verkligen. Mega Drive, NES. Här har lite N-Gage heter den, Famicom, och här Dave, en Twin Famicom i box. Den är snygg alltså. Ja, den är riktigt läcker. Nu har jag sålt min sån här, för jag tyckte den var tråkig, men... Den tar ju både Famicom-disketter och kassetter. Ja, precis. Och det är ganska coolt att det var Sharp som var med och utvecklade den här. Liksom. Och för en Zelda-samlare så är det ju... Ja. Vad har vi mer här då? Vi får kika. Om man säger N64. Kolla här då. Oj, bra. Och är det här Mario Party 1 eller 3, David? 3. Nej, det är 7. Det är med alla 2. Ja, det var ny för mig faktiskt. Lite NES, Master System, Dreamcast. Här såg vi någonting. Jag såg något dyrt här inne, Dave. Det tycker väl du om? Ja, oj. Det här redan börjat. Ja, det här skåpet är inte hyrosäkert. Där, Yogi Bear till Game Boy. Oh. En tusenlapp. Den är ju... Det är ingenting jag har koll på faktiskt. Nej, jag har jättedålig koll på det här också. Men jag får lita på att Borka har prissatt den där rätt. Tror jag. Bio billig japansk. Det här var ju riktigt billigt. Eller prisvärt kanske man säger. Mario Paint. Ja, just det. 250 spänn. Med mus och hela... Ja. Hade den varit amerikansk hade jag slått till direkt. Vi får gå runt och kolla mer dig. Ja, visa på Andreas. Här står det mer retro killar här också. Hittar du något kul där? Alltså, jag har garanterat hittat ett spel jag vill ha. Alltså, det är så många bossar. Vilket då? Det är Sword and Serpents också, det där. Red Gravity. Ja, Red Gravity, ja. Här är en massa Nessia. Ja, massa i lådan. Red Gravity har jag länge letat efter. Ja, kul. Vi får gå och säga till så Peter plockar fram det så du inte... Så ingen kommer och når på dem. Vi går runt, Andreas, och kollar på andra sidan. Jag går runt här, va? Ja, du. Jag tänkte här då, Dave. Om man... Jag vet inte om jag vågar flytta den här. Jo, det är. Vad kan hända? Vad kan hända? Du kan välta halva skåpet, är det värsta. Och Tetris, där det har hänt. Ja, det är... Och det här. Alltså det här stod jag och Sebastian snackade om förut. Det här är så mycket barndom för mig. Ja, den här utsidan är så magisk. Den är så jäkla... Sina gubbar ritade jag mycket när jag var liten, kommer jag ihåg. Ja, samma här. Kolla här, allting välter här. Jag hatar det här skåpet. Vi låter vara sådär. Så. Ja. Jo, jag här. Nu ska vi se. Inte den. Det är ju alltså Aladdin till NES. Ah. Nu är den tysk. Men jag har ju jäkligt svårt att tro att det här spelet är på tyska. Nej. För det är alltså ett tyst Aladdin för 200 spänn. Ja. Det är väl bara att slå till på. Men nu är jag väldigt nyfiken, Andreas, på hyllorna bakom mig just nu. Ja, här är alltså det nya retroskåpet. Allting som står i det här skåpet ligger ute på webben. Och jag tycker det känns... Ja, jag kan nog riva ner en dörr om jag verkligen vill, men... Det känns onödigt. Solomon's Creed 2, 1200 spänn. Ja, det finns mycket här alltså. Jag såg faktiskt den här på. Här är den. Är det öppet eller låst där? Hur gör det? Jag tror man måste slå sönder rutan. Ja, jag testar måste slå sönder. Men kolla här dig. Längst upp där ligger ett Donkey Kong 3 i liten box. Ja. För ett bra präng också. Ja, jag tror den var DAS-markerad, DOS. Så därför är den lite billigare. Och hej, djup catchy också. Ja, det vet jag att du har. Ja, jag har faktiskt det. Köpte en gång i tiden. Gameboy-kassetta, Gameboy-spel. Vad är det här? Det är, vad heter det? PC Engine heter det väl? Ja, just det. Ja, snygg den är, Resident Evil. Just Download är faktiskt ett sjukt bra spel. Kolla den då, Resident Evil PlayStation 1. Ja, just det. Riktigt amerikanskt. Ja, just det. Riktigt snygg. Och enheter. Och Retron 5 har vi här också. Ja, precis. Och här är ju, här står ju... Här är ju... Den här skröt de ju med för ett tag sedan. En... Vad heter den? MX? Nej, vad heter den? M82. M82, tack. Snyggt. Ja, den är grymt snygg.
Jag tror faktiskt att det är den här vi såg hemma hos MXS i somras. Som har hittat hit, och den är ju sjukt bra skick. Ni ser ju, den är ju orepad på sidan här. Det kan vi nog fixa. Hur känns det att spela på, Sebastian? Ja, det känns jävligt bra. Stabilt. Stabilt? Ja, visst. Är det okej om jag byter spel? Nej, jag det går jättebra. Kolla här! Aladdin, det jävla skitspelet. Det lossnar alltid. Det lossnar ju alltid där. De fick slut på lim i Nintendo-fabrikerna, så det... Oj. Yes, jag hittade lite spel här i skåp, Andreas. Har du koll på det här? Subterranea. Det ser coolt ut på kortsidan, eller hur? Det ser intressant ut. Ja, det kan vara precis... Ja, det är Genesis också, ja. Nice. Oh. Jo, jag tror jag vet vad det här är. Det är... Oh, jävlar. Det såg ju nice ut. Det ser faktiskt ganska coolt ut. Can you handle the pressure? Jag tror vi... Kolla upp det här på YouTube, eller? Ja, det ser coolt ut. Och sen såg jag det här. Ecodolphin har man koll på. Men... Ska vi se om det... Är det hans bror, Makrillen? Peter, är det öppet här, eller? Ja. Jag vågar inte... Jag kan öppna. Fan, hade det varit försäkrat, kanske? Ska se. Är det bara lite flär uppe? Jag tror att det trycks upp en liten mindre upplag. Så lite så. Echo Junior. Jaha. Jag har aldrig sett faktiskt. Nej, inte jag heller. Det ser väldigt ut som Echo Dolphin fast med en... fast med en bebis delfin. Lite price var den, 600, men den är, så här, den är inplastad också. Ja. Väldigt fint. Ja. Jag såg ett coolt spel här, Dave. Ja. Det där har du koll på vilket det är, väl? Det är Game Boy-spelet. Det? Nej. Det? Den, ja. Nej. Ja, jag vet jo, att, jag vet att du har det. Jag vet det, Tracks. Ja. Ja, det är faktiskt jättebra. Jag skulle säga att det är fullt spelbart japanskt. Kan lägga in lite gameplay, ja, typ här någonstans. Så den, och den, nu står vi och rotar i skåpet som de har på hemsidan. Så den rekommenderar jag varmt. Mm. Och det är någon som är sugen på ett schysst Gameboy-spel. Vad gör du, Dave? Smash-turnering här då. Ska vi se om vi kan slå han som hänger kvar här. Går det, Dave? Ja, det känns bra. Får jag utan nu så vinner jag, tror jag, om jag har fattat. Ja, det står 1-0 i matchen till dig. Nej! Oh! Lur. Bra kämpat. Du samma. Jag är också killar. Det är rasig kallt bra sekund. Varsågod. Åh, tackar. Och vad tog den andra killen? Hej killen! Jag får kraska. Eller andra. Sådär. Jag har ju kämpat för kroppen. Var du nervös? Inte i finalen. Innan finalen var du nervös. Du ser, den här var ju snygg. Ja, den var riktigt läcker. Den är riktigt snygg. Ja. Andreas, vi har precis shoppat lite. Mm. Vad blev det? Jag hittade en Fire Emblem Guide. Det är ju Wii-spelet, Radiant Dawn. Ja, snygg. Du och jag, vi skiter ju det här med tyska baksidor och grejer. Ja. Så att boxat alla din för 200 spänn till näst får jag vara nöjd med. Ja. Spelet är på engelska, så det spelar ingen roll. Vi fortsätter på de tyska boxargrejerna. Arsprogram har jag letat efter. Bra skick. Ja, grymt snygg i hyllan med kanten där. Och den här hade jag förbokat. Ja, just det. För jag har köpt alla Fire Emblem Amiibos, för du kan använda dem i det här 3D-spelet Codename Steam, som släpps nu i början på maj, eller mitten på maj. Lite vart, jag vann ju lite grejer längre där. Det här är nog den coola. Den hittade jag på lagret när vi var inne och rotade lite. Den har Borka missat. Tetris till Mega Drive känns det som att det är någon pirat-variant. Sjukt snygg tycker jag. Så att den var fin. Och det var ju det här som vi kollade in i hyllan där borta. Ja just det, Mega Drive eller Genesis. Subterranea. Det slaktar säkert det uttalet. Och Emily, till hennes fina hylla. Yoshi no Koko Borka, vad sa du? Cookie. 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 Så att, ja, men jag är nöjd. Ja, det tycker jag.
Ja, Andreas, vilken dag. Vår roadtrip börjar ta slut. Ja, och det börjar vi också göra. Jag börjar känna mig trött faktiskt. Skitkul dag. Ja. Mycket tv-apparater, mycket spel. Ja. Ganska mycket köp. Ja, mer än jag trodde faktiskt. Ja. Vi får se när vi går igenom det. Ja. Ja. Du ställde upp en Smash Bros turnering här på sånt och tog hem den. Ja. Lite otippat. Ja, bra jobbat. Så blir det när man spelar på skarknader. Ja, jag vill inte byta heller. Ja, men nu ska vi be oss hemåt och tacka för oss. Ja, tacka för oss. Och vi kommer tillbaka med en roadtrip i framtiden. Det tror jag absolut. Ja, ha det bra allihopa. Peace.